Jag står då här vid Parliament Hill och parlamentet har vi där borta, tjusiga parlamentet. Det är faktiskt ännu snyggare från andra sidan. Och nu står jag mitt i smeten här och där har vi ett krigsmonument. Och allting här runt omkring är egentligen, ja, det är så här pampiga byggnader och ja, så det där till exempel, du har det där, oj oj, vad stort. Så där får du nog göra. Och så har vi högsta domstolen där bakom också och ja, så gillar man pampiga byggnader, då ska man stå här på Parliament Hill i Ottawa.